varmt välkommen in på scenen Filippa Reinfeldt, chef för affärsutvecklingen på Aleris, Thomas Berglund, vd på sjukvårdsföretaget Capio och Per Emilsson, grundare av Kunskapsskolan. Varmt välkomna! Vet ni vad? Ni ska få några lappar av mig här. Vi gör så här. Ta en grön och en röd. Skicka vidare. En grön och en röd. Vad är de blåa? Nej. Du menar Capios färger. Ja, här har vi Aleris. Ja, vi får se vad det blir av de där. Vet ni vad? Ska vi börja med att köra en enminuts presentation av er själva och bolaget ni representerar? Ska vi börja med dig, Filippa? Ja, jag heter då Filippa Reinfeldt och jag är chef för affärsutveckling på Aleris som är ett av Skandinaviens största bolag som driver omsorg och sjukvårdsverksamheter och i Sverige då över hela landet. Flera närsjukhus finns vi, driver både hemtjänst, äldreomsorg och boenden och mycket annan verksamhet. Mm. Spännande. Thomas? Thomas Berglund, chef för Capio sedan 9 år ungefär. Jag har ägnat nästan hela livet i vuxen ålder åt att driva och utveckla tjänsteföretag. Det började med Pysslingen en gång för väldigt länge sedan. Det är ju samma bransch, välfärdsbranschen. Och nu är det Capio där som mellan varit Securitas i 23 år. Vi i Capio håller oss till sjukvård. Vårt jobb är att göra människor friska på mellan 10 minuter och 10 dagar brukar jag säga. Lyckas det inte på 10 dagar så brukar det bli problem. Vi driver då, ja, det som är mest känt är ju Sankt Görans sjukhus i Stockholm. Men vi har 87 vårdcentraler i Sverige och vi har 35-40 sjukhus i Tyskland och Frankrike. Och just gått in i Danmark. Ja, Per Emilsson, serieentreprenör. Startade Kreab för 45 år sedan. 400 människor, 25 länder, 40 nationaliteter, 20% i Sverige. Kunskapsskolan för 18 år sedan, övertygad om att människor har lika värde men är olika. Personligt utformad utbildning. Idag 12 000 elever i Sverige, 8 000 i Holland, England, Saudiarabien, Indien. Vi expanderar snabbare i de länderna. Planen är att gå upp till 10 000 elever i Indien inom 5 år och lika många i Saudiarabien. Okay. Stabilt, bra verksamhet i Sverige med väldigt bra resultat. All right, bra. Då har vi en grund att stå på här. Som vi alla vet så var det så att regeringens utredare, Ilmar Reepalu, strax före jul la fram ett förslag som nu är ute på remiss om att sätta ett tak för vinsten i välfärdsföretagen. Och nu ska vi använda korten. Som ni tar dem. Rött är... jag tror inte det. Grönt är jag tror det. Första frågan. Kommer regeringen lägga fram ett förslag om vinsttak för valet? Ja, spännande. Ni ska få kommentera alldeles strax. Nästa fråga. Kommer i så fall regeringens förslag att gå igenom? Ja, det var ganska väntat. En kommentar. Nej, det är en stabil majoritet emot. 60% av riksdagsledamöterna tycker ju att det här bara är vansinne. Och väldigt många socialdemokratiska landstings- och kommunalråd tycker att det är lika vansinnigt. Så att det här är ju ett dåligt genomfört beställningsarbete som kommer att hamna förr eller senare i papperskorgen. Det är rätt intressant att det är bara ett litet antal personer från yttersta vänsterkanten som aktivt försvarar detta. Och det leder ju till att det finns inte någon majoritet hos folkflertalet och därför heller ingen majoritet för det i riksdagen. Ja, nej, det är ju precis så. Idag ser det ju ut som när man läser morgontidningen om inte annat som att det är egentligen 5,7% av Sveriges befolkning som tycker att det här är ett bra förslag. Och det visar ju någonstans också vilket svårt parlamentariskt läge som är på många sätt. Samtidigt så är det ju också då viktigt att det blir en proposition som snabbt faller så att det inte går att genomföra den här vansinniga politiken.
Vi ska inte gräva ner oss, för det är väldigt mycket teknikaliteter kring hur det här taket skulle se ut och så vidare med operativt kapital och annat. Det blir lite för stökigt. Men om vi tar dig, Filippa, blev privatiseringen av skolor, ålderdomshem och sjukvård, blev det som du hade tänkt dig? Jag växte ju egentligen upp i det här då jag tror att liksom, vi pikade någonstans på 70-talet med den politik som bedrevs i Sverige på 70-talet. Det vill säga att människan, den enskilda människan, hade väldigt lite eget inflytande över vilken typ av välfärdsverksamheter han eller hon ville komma i åtnjutande av och hade behov av. Politiken hade ett enormt stort inflytande och makt över enskilda människor. Det pikade någonstans där, och då min personliga uppfattning är ju att det har gått absolut i rätt riktning. Sen finns det, har det ju pendlat mellan åren här, vilken typ av reformer eller som man har velat använda sig av för att liksom frigöra eller släppa loss all den kraft som finns i entreprenörsdriven och privatdriven välfärdsverksamhet. Allt från förskolor till äldreomsorg till sjukvård och andra verksamheter. Och sen finns det naturligtvis, som i allt, det finns en del mindre bra exempel, men det finns fantastiskt mycket goda exempel runt om som har bedrivit otroligt mycket fina verksamheter och mött många människors behov. Och det handlar ju både om att möta människors behov, men jag skulle säga att det handlar väldigt mycket om också att möta medarbetares behov av att ha många arbetsgivare att kunna välja mellan. Där vi representerar väldigt kvinnodominerade arbetsplatser, får man väl säga. Varför ska kvinnor inte ha den här möjligheten att också kunna byta arbetsgivare om det inte fungerar väl? Så jag tycker absolut att det har gått i rätt riktning. Mm. Thomas, jag tror många såg privatiseringen som att vi skulle ha en ganska stor mångfald och många små bolag, tror jag i alla fall. Kanske lokala bolag och så vidare. Men vi ser samtidigt att ganska många, eller en ganska stor del av välfärdssektorn blev uppköpt av riskkapitalbolag. Och då kan man ju till exempel ditt eget Capio, Nordic Capital. Var det så välbetänkt, tror du? Hur tänker du där? Alltså det finns ju väldigt många mindre företag inom välfärdssektorn. Det är viktigt att inte glömma bort det. Så att det är inte bara stora företag. Men det gäller ju all mänsklig verksamhet att det finns vissa stordriftsfördelar i saker och ting. Och det gäller också i den här vår vårdproduktion till exempel. Och även om man då tittar politiskt, så pågår en ständig debatt om att enheten ska bli större. Just nu så är det en del som tycker att det ska bara vara 6 landsting eller 7 istället för 21. Och andra vill slå ihop kommuner. Så att det är ju inte unikt att man i kommersiell verksamhet behöver ha lite storlek för att få stabilitet. För baksidan är att småenheter kan bli ganska instabila, kan lätt ramla omkull, medan stora kan ta en smäll när någonting inte går riktigt som det ska. Så att det finns ju, politiskt har det väl alltid funnits en dröm om att marknadsekonomi ska vara någon sorts gullig lokal politiksak med små företag, men sån är ju inte världen. Ska man driva kvalitet måste man vara stor och satsa pengar på att driva kvalitet. Det har gjorts ett fel i privatiseringarna, och det är ju att, och den här debatten om vinster, alltså det är fullständigt nonsens att börja försöka begränsa vinster om man tv-äventyr skulle tycka att de är för stora, vilket de ju inte är. De är snarast för små för att vi ska kunna satsa ordentligt. Det man borde prioritera och mäta, det är ju kvalitet. Det är ju inget svårt att göra av med lite mera pengar så att vinsterna minskar, men blir det något bättre för patienterna då? Det blir det ju inte. Men om man mäter kvalitet, det finns hur mycket kvalitet som helst att mäta inom sjukvård, men där finns det lite grann ett motstånd. Det är lite genant om det kommer fram att landstingen inte har samma bra vård som vi har till exempel. Mm. Vilket ju gör hela tiden. Det är ju ganska rörigt just nu. Peja, du är ju ett PR-geni, får vi säga. Och de skriverierna som blev kring Carema, och så hade vi skolkoncernen John Bauers konkurs. Har de satt lite tonen i... Det stökade till det hela. Det är inget tal om den saken. När man öppnar en helt ny marknad, då är det klart att det ibland blir det inte alltid helt rätt. Och en del levde i den här gulliga tron att det skulle vara en massa småföretag. Bara ett exempel till varför det är bra att inte ha det så. Capio är ett lysande exempel på effektivitet. Men faktiskt också kunskapsskolan. Genom att driva många skolor, genom att se till att ha gemensamt studiematerial, kan våra lärare jobba 30 timmar i veckan med eleverna. Snittet i svenska skolan är 20. Det finns alltså otroliga effektiviseringsmöjligheter om man driver verksamheten på ett sådant sätt.
Självklart så blev Carema utnyttjades mycket effektivt från vänstern, liksom John Bauer. Man drev upp idén att vinsterna ligger på 30%, vilket är, när verkligheten är 4-5%. Och de partier som tror på valfrihet och som tycker förstår att det där framtiden ligger låg alldeles för lågt. Så att jag tror att det är många som efterhand tänker, tänk om man hade gått ut och agerat bättre på ett tidigare sätt. Ja. Nu har vi ju ett helt gäng ganska stora bolag som har kommit till börsen. Och då är det klart att man funderar lite på ditt bolag, Filippa, där du jobbar. Mm. Finns det några planer för börsen för er? Nej, det tror jag inte, utan det är en långsiktig ägare som vi Aleris har i form av Patricia Industries då, som en del av Investor. Och, så att förhoppningen är ju att vi finns kvar också om 100 år och har hunnit växa ännu mer. Och då behöver ju vi finnas kvar och ha en litet överskott som gör att vi kan fortsätta att investera och satsa på sånt som vi är riktigt duktiga på. Det vill säga omsorg och sjukvård och det som är under väldigt snabb frammarsch just nu också. Att digitalisera sjukvården, vilket vi jobbar med, för att kunna se till att hitta nya vårdnivåer, 0,5, få mer av egenvårdsstöd för egenvårdsinsatser. Och att helt enkelt kunna jobba med kvaliteten i svensk hälso- och sjukvård och att också diskutera den. Vi får en ökad transparens och kan berätta för människor faktiskt vad man har att välja mellan. Och då måste det också finnas många aktörer som sporrar varandra och som vågar satsa. Och den här typen av debatt och diskussion, eller snarare den tjocka, blöta filt som har legat över diskussionen om kvalitetsutveckling av svensk omsorg och sjukvård de senaste åren till följd av den här vinstutredningen, den har ju gjort, tror jag tyvärr, att vi har pratat alldeles för lite om den kvalitet som är nödvändig att komma inom både omsorgsverksamheter och sjukvården i Sverige. Capio har vi ju på börsen. Tror du att det har gjort att vi har en bättre sjukvård från er? Ja, det tror jag. Långsiktigt kommer det bli det. Därför att, för det första, du frågade om var det bra att private equity gick in så stort i en massa välfärdsföretag. Nej, det tror inte jag. Därför att de har ju en ganska begränsad tidshorisont i sina placeringar. Sen kan det ta lite längre eller kortare tid. Men siktet är ju hela tiden inställt på att komma ut. Sjukvård är ju, ska vi bygga ett sjukhus, vilket vi gör en hel del, framförallt i Frankrike, det är ju en investering på 30 års sikt. Och då är det bra att ha långsiktighet och stabilitet. Börsen, den är transparent, man kan inte ha några hemligheter, utan allting ligger öppet för alla. Så att på det sättet är det väldigt bra. Sen är det väldigt bra att med er hjälp som aktieägare så kan vi ju när det behövs resa mera kapital, när vi behöver investera mera i något förvärv eller i någonting annat. Vet du vad? Nu tänkte jag att vi skulle fråga publiken. Och jag tänkte att ni ska få använda er app. För där finns det en ikon där det står tyck till. Och där kommer det ligga tre frågor. Det handlar om, tycker ni att företag som äger ålderdomshem bör handlas på börsen? Eller som äger sjukhus och till sist skolor? Och så får vi se vad ni... Får vi se om vi får sista också. Det var ganska positivt. Mm. Inte så oväntat den här publiken, för att nog säga dock. Om de som svarar nej kan väl komma dit ut efteråt så kan vi snacka lite. Men jag tror det är väldigt signifikant. Jag tror att många av oss småsparare, privatsparare, är intresserade av att investera i den här sektorn. Peje, tar vi ju för hög risk? Underskattar vi den politiska risken eller... Nej, jag tycker inte det. Jag är helt övertygad om att det här är en otrolig framtidssektor. Ungefär mellan 20-30% av den totala ekonomin går in i vård och utbildning. Och i takt med att vi 40-talister blir äldre så kommer en ännu större del att gå in i detta. Och det är fullkomligt självklart att de delarna inte kan vara en kontrollerad politisk planekonomi. Det vi ser det sista skedet är att det kommer att försvinna. Och det är därför jag tycker det är så otroligt bra att, ett, tycker jag,
Jag tycker inte heller att man ska ha kortsiktig placeringshorisont. Därför tycker jag det är väldigt bra att private equity släpper det här till börsen. Då får vi långsiktiga investeringar. Jag skulle vilja se många av de tunga långsiktiga pensionsspararna i Sverige gå in långsiktigt i de här börsföretagen. Och jag tror det är jätteviktigt för alla småsparare. Tänk att få vara med och äga någonting där man inte bara känner man tjänar pengar, utan det är någonting som är otroligt viktigt. Jag tror vi har visat en graf redan, men vi hade en graf på hur börsutvecklingen har varit för de aktiebolag som har kommit in på börsen. Och man kunde konstatera att de flesta hade en fantastiskt bra start, men så fort det här vinsttaket har nämnts så har det ändå påverkat. Och man märker att man tar risken på allvar i alla fall, för börsen har alltid rätt. Så det ska bli väldigt spännande. Men vad säger ni? Om nu regeringen trots allt får igenom en vinstbegränsning, speciellt i ett läge kanske nu när alliansen ser ut att vackla lite grann, skulle ni själva ligga kvar som aktieägare under sådana förutsättningar? Alltså det är ju inte så att, eller ska vi svara med ja, kort, svara eller? Med dem där, det är roligare. Ja, det är klart att vi ligger kvar. Ja. Nej, men det är ju inte den vinstbegränsning som är föreslagen, den innebär att vi ska stänga. Ja. Alltså detta är ju en stor missuppfattning. Alla tror att det är 7% marginal vi får av, så tittar ni och så ser ni att vi har bara 4. Ja, men det är inget problem. När vi får 7% avkastning på en viss del av det sysselsatta kapitalet. För Capios del får vi ha 0,5% i vinstmarginal. Det är dubbelt vad jag får. Ja, det räcker ju inte till några sängar till nya BB. Och det är före räntor. Ja, det blir ingen BB-avdelning på Sankt Göran. Man måste kalla det för vad det är. Det är inte ett vinsttak, det är i realiteten ett vinststopp. Ja, det är ju ett beställningsverk åt kommunisterna. Och det gör ju... Och det gör ju att det faktiskt det inte går att våga vara kvar och fortsätta att satsa och investera och vidareutveckla och kvalitetssäkra svensk hälso- och sjukvård. Så det är allvarligt. Det var väl ett väldigt bra avslut på den här diskussionen. Ja. Tack så mycket för att ni kom. Filippa Reinfeldt, Thomas Berglund och Peje Emilsson. Tack så mycket. Och medan vi pratade Finansinspektionens hemsida så har Filippa Reinfeldt kommit in i studion. Välkommen, kul att ha dig här. Tackar. Filippa, vi känner dig mest som politiker på kommun- och landstingsnivå, men nu är du i näringslivet. Berätta lite kort om din roll där. Jag är då ansvarig för affärsutveckling inom vård- och omsorgsbolaget. Ett av Skandinaviens största faktiskt, Aleris, som ju är ägt av Patricia Industries som en del av Investor. Och ja, vi har funnits och ägt av Investor då sedan 2010, långsiktiga, och fortsätter att växa. Vi tänkte försöka ha en liten utbildningsansats i det här korta passet med dig om just privat kontra offentlig vård och skola och så vidare. Det pågår just nu en ganska intensiv debatt om privata så kallade välfärdsbolag, och då menar man skolor, sjukhus och äldreboenden. Tror du att folk i allmänhet har lite felaktiga föreställningar i huvudet när de hör det här privat skola, privat vård? Ja, på ett sätt så tror jag det. Mm. Och det är ofta svårt att beskriva, eller man får kanske inte hela bilden med sig. Det vill säga att i lejonparten i Sverige är ju offentligt finansierad men drivs av privata entreprenörer eller privata bolag. Det vill säga att man jobbar på entreprenad kan man säga åt en kommun eller ett landsting. Och man kan bli av med sina auktorisation eller sitt avtal om man inte lever upp till högt ställda krav som politiken har ställt upp. Och så ser det ju merparten av vården och omsorgen ut i Sverige. För just om man jämför med USA som ett klassiskt exempel där allting är privatiserat så verkar ju folk få betala en förmögenhet för att skicka sina barn på college, och de kanske måste betala lika mycket om de ska operera blindtarmen. Men det är väl inte den bilden som du ser att Sverige ska gå till? Det är inte absolut det vi menar inte med privat sjukvård och skolor. Absolut inte. Nej, precis. Utan det är bara att man ska finnas olika aktörer som får verka på samma villkor bredvid det offentliga. Mm. Sen ska ju avgiften naturligtvis inte, och är inte så heller, annorlunda för den enskilda patienten eller omsorgstagaren jämfört med den offentligt drivna. Men det som det är ju att det finns ju då olika aktörer. Man lägger upp jobbet på lite olika sätt. Man kan trissa, man kan benchmarka mot varandra, man tävlar om att bli bättre och erbjuda bättre service, bättre liksom medicinsk kvalitet, bättre omvårdnad, högre studieresultat, vad det nu är för någonting. Plus att det ger ju också en möjlighet för våra medarbetare inom välfärdssektorn att faktiskt ha olika arbetsgivare att kunna välja mellan. Så trivs man inte hos den ena, hur de lägger upp jobbet eller deras schemaläggning, så kan man faktiskt byta arbetsgivare utan att behöva sätta sig på skolbänken och liksom
vad heter det, skaffa sig en ny utbildning, skola om sig, börja jobba med någonting annat. Utan man kan faktiskt byta arbetsgivare och ändå finnas kvar och jobba med det som man har valt att utbilda sig för och som man brinner för. Mm. Vi pratade ju som sagt, eller Johan nämnde det om USA. Mm. Modellen där är ju väldigt annorlunda från den svenska. Vad tror du som specifikt lockar svenskarna med den svenska modellen? Och vad tror du det att svenskarna vänder sig emot med det här? Nej, men jag tror att det finns en rädsla naturligtvis att det skulle uppstå en sjukvårds- eller omsorgs- eller skolmarknad där som gjorde att det kräver väldigt tjocka plånböcker för att kunna ta sig in och för att vara med och komma i åtnjutande av den som vi faktiskt tycker är vår rätt till samhällsservice. Så jag tror att det är liksom lite missförstånd och så. Nu är jag ju så pass gammal, så när jag blickar tillbaka så tänker jag på 70-talet. Om man pikade då, om vi tänker att då var det som, liksom, fanns det som minst egentligen utbud av entreprenörsdriven verksamhet, så var det så att egentligen du tillhörde en skola som elev. Man blev kallad till en skola och ville man någonting annat så skulle man antingen ha köjat i 100 år, vilket väldigt få barn hade gjort i Sverige, eller så skulle man ha föräldrar med en väldigt tjock plånbok som gjorde att man kunde betala sig in till det fanns inte friskolor då, men till en privatskola. Och det är ju ett samhälle som jag tror väldigt få vill se. Så nu har vi ju istället så att det finns många entreprenörer, men de är öppna för alla att kunna välja mellan och med vår gemensamma skattefinansiering. Om vi pratar om den allmänna debatten i den här frågan så är ju opinionsläget står ju och väger, i alla fall minst sagt. Tycker du att kanske ni har misslyckats lite grann PR-mässigt för era meningsmotståndare? Det är ju ganska effektivt satt bilden utav skattemiljoner som plöjs ner i riskkapitalisters fickor i bolag som ligger på Jersey. Nej, men jag tror inte riktigt att debatten är sån, utan jag känner så här, det är väldigt, och nu sista veckorna har det blivit ganska tydligt också att det är väldigt få egentligen långt ut på vänsterkanten i politiken som faktiskt vill se den här vinstutredningen också realiseras i politik. Det är ju väldigt många också tunga socialdemokratiska distrikt eller län runt i Sverige som har varit ute och sagt nej, det här fungerar inte, vi vill inte se detta, för det är i realiteten inte ett vinsttak man pratar om, utan det är ju ett vinstförbud och då kan man inte fortsätta att verka. Det är ju svårt att se att någon skola eller en äldreomsorgsföretag eller personlig assistans eller sjukvård faktiskt kan finnas kvar om man inte kan göra någon form av vinst och satsa och vidareutveckla för sina medarbetare skull eller digitalisera eller att kunna liksom bygga upp en liten buffert för sämre tider. Så att det handlar egentligen om det vi kommer se här nu framåt, det är ju om det kommer komma en proposition från regeringen som låter ett parti på 5,7% diktera villkoren för hur Sverige ska se ut de kommande åren. Jag har svårt att tro att Sveriges riksdag kommer släppa igen en sån politik, men det blir spännande att se och följa. Mm, det blir spännande. Spännande. Mm. Du var inne på det där med vinsttak förut. Det är ett ord som kanske det vanligaste ordet i den här debatten. Mm. Vad betyder det? Är det ett förbud mot att ta ut vinster ur bolaget och att pengarna ska stanna kvar i verksamheten? Eller vad betyder det vinsttak lite mer? Jag skulle nog snarare säga att det är inte nog ett vinsttak. Det är nog ett vinststopp egentligen. Därför att när man tittar på hur debatten ser ut så tror jag många tänker att man får göra en vinst på 7%. Men det är ju inte riktigt så det ser ut, utan rörelsemarginalerna kommer ju i realiteten att försvinna. Och för små bolag så kommer det ju innebära att man helt enkelt inte har några marginaler överhuvudtaget, kanske till och med behöver göra ett underskott. Och så kan man inte driva en verksamhet, utan motsatsen till vinst är just förlust. Och jag tror väl de allra flesta människor förstår att man kan inte driva verksamheter med förlust. Och det spelar ju egentligen ingen roll om det är landstingsverksamheter eller kommunverksamheter eller om det är privata verksamheter. Men då går man ut på stan och frågar folk vad de tycker om vinster i välfärden, så är det här en fråga som splittrar nationen i två egentligen. Mm. Är det här någonting vi borde folkomrösta om? Nej, det tycker inte jag. Jag tycker nog att Sveriges riksdag ska klara av att hantera den här frågan. Har vi generellt sett lite för lite folkomröstning i Sverige? Vi är ändå inne på det ämnet. Jag menar, titta på Schweiz, de har ganska direkt demokrati. De folkomröstar till höger och vänster om vad som helst. I Sverige så har vi än varit 25 år kanske. Det är lite så här högertrafik och rusdrycksförbud och ATP-system. Det är en ganska lämplig fråga att ta fram röstsedlarna. Eller är du tilltalad den tanken av direkt demokrati? Just nu ska jag säga så här. Nu är ju inte jag någon folkomröstningsexpert, men jag tror inte att det här är en fråga som lämpar sig för en folkomröstning. Och det visar ju inte minst debatten. Det är väldigt få som tycker att vi ska ha ett vinststopp i Sverige, men går man ut och formulerar frågan på ett visst sätt i en opinionsundersökning så kan man ändå få en större andel som skulle säga ja eller nej till det ena eller andra. Och det beror ju på hur man formulerar frågan. Och det är en komplex fråga. Mm, mm. Och då måste man ju också få beskrivet för sig och faktiskt förstå konsekvensen utav att få ett vinststopp. Så den är svår att få ner på en röstsedel. Det är inte så här EU ja, EU nej, utan det är lite mer komplext. Nej, jag tror det handlar om det är många tiotusentals, många, många människor som inte kommer kunna jobba kvar hos den arbetsgivare man har valt att arbeta hos idag. Det är hundratusentals
elever och människor som inte kommer kunna få tillgång till den skola eller den omsorg eller den sjukvård som man faktiskt har valt idag. Så att det är, och det tror jag är lite svårt att få ner på några färgglada affischer hängandes runt Sergels torg. Tack så mycket Filippa Reinfeldt för att du kom hit och utbildade oss lite grann i sektorn välfärdsbolag. Och det har blivit dags för mig och Olle att lämna tillbaka till stora scenen och Jocke och Eva.